säger välkomna. Nu byter vi till Isedäck på 24-0. Det är Marcus. Vi har rollat en svart. Somnat den. Och innan var den vit. Och lite brun för att vara rått. Next side. Och så har vi en B230 med 405 topp och större ventiler, grovstakad, extraktorrör, lite svänghjul, VB45R och sintlamell och lite smått och gott. Och en kam som vi inte vet vad den heter. Och nu ska vi tanka i lite bränslesås i 940. Nu ska vi åka upp till sjön och ploga lite. Så kanske man råkar testa att vara med 940. Ja, nu är vi uppe vid sjön, men man ser inte ett piss för det är så mörkt ute, men vi ska ploga lite nu. Och sen ska vi nog köra på vagnen. Nu skulle man ju filma och sladda typ, och så filmar det på internet här, så bara sprutar det snabbt. Fortsättning på vloggen igår. Idag ska vi åka på Tjörn. Nu ska jag hälla lite olja för det var lite dåligt måla för halva oljestickan var det bara på. Så här mycket olja är det. Det är fullt nu. Där kör ner den igen. Ja, det är upp hit där. Så vi kör i lite olja igen. Hur fort gick den här motorn? Sen när man ska kolla olja måste man gör så här. Sen stoppa ner den för att vara säker. Och lite till gas. Nu är vi i sjön och någon ska bara kolla isen där borta. De ska kolla isen för att det är typ lite vatten på sjön, men det kan bara vara en typ en spricka och att det kommer vatten ur sprickan. Och sen ska vi köra i diket på sjön. Ja, nu ska vi bort och ploga där borta för det låg vatten, eller det såg vatten på isen. 20 cm där så vi plogar om banan så blir det tjockare is. Kolla, det var ju köpnis. Eller lite. Ja, det var ju ganska fin is, men nu ser ganska mörk is. Men vi vill inte åka för det är inte så tjockt. Nej, det där får du ta med. Så här kan vi åka på sjön och... Åh nej, nu kommer bilägaren! Vi ska åka utan bälte på isen. Ifall man åker igenom. Så man inte... Ja. När man får panik så är det lite svårt att ta sig bältet. Ja.
i alla fall. Jag råkar sladda in i vallarna lite mycket. Ja, du skulle ta valken också. Det var ju snyggt jobbat. Där skulle vi få dit, för att om någon börjar preja oss här så går ju... Ja, då tror jag att gå in i... Ska vi ta transporten och hämta? Nej, men åk hem med bilen. Den här får väl hänga bakom här. Nu är vi verksam, för vi ska sätta dit kofångaren med lite epameck. Så då ska vi visa hur man ska ha för det. Fyra oediga bultar. Jag tror vi ska ha så här fyrkantiga brickor. De här. Det minsta bullet. Sen en skruvdragare. Och borr. Vi har tagit bort plaststötkorvmedaljongen från aluminiumstötmedaljongen. Vi ska skruva fast med bult och mutter. Lin, ska du hämta verktyg så du kan skruva dit på andra sidan? Jag hämtar till muttersmacken och så. Vad är det för... 17. Va? 17. 17, 17. Ja. Nu har vi byggt en japanese drag uppdikare som vi ska sätta på bak stöten här. Typ här någonstans kanske. Vi sätter dit för att det är bara en trend att ha typ sådana. Nu är vi sjön och köper korv. Ost. Ja, nu är det en som har kört in i vallen här, så vi ska gå ut och... Vi ska gå ut och försöka dra upp handen nu. Bra! Bra kör! Här har vi brolåket och nu har vi åkt lite. Nu är det dags att dricka lite varm O'boy. Beställa kebabpizza. Ingen jävla rifflar special i alla fall. Nu är på Ica och ska handla pampers. Packa lite bastukväll idag. Hur är det nu lägger av? Vad är det? Alltså, har någon jävla respekt? Åh, mysigt!
Och det här jag köpte, en sura nappar. Dela, prenumerera. Ni får gärna lägga en tumme upp om ni vill. Det skulle vara schysst.